Välkommen till Ertech Södermalm hörselklinik. Vi ligger på Lignagatan 11 i närheten av Hornstull. Du kan enkelt komma till oss och boka tid, testa din hörsel och få tips och råd om hur du kan göra för att höra bättre. Våra legitimerade audionomer jobbar på uppdrag av Region Stockholm och vår mottagning är godkänd av Region Stockholm, vilket innebär att du får del av landstingets förmånssystem. Vi jobbar också med formgjutna hörselskydd och öronproppar. Vi är också specialiserade på olika typer av arbetstekniska hjälpmedel för att det ska fungera bättre på arbetet. Vi är leverantörsoberoende och jobbar med den absolut senaste tekniken som finns på marknaden. Tveka inte att kontakta oss på Ertech Södermalm hörselklinik. Du kan snabbt och enkelt boka tid på 020 12 12 26. Välkommen till Ertech Södermalm hörselklinik.